Ok, ab sind hevlen alo. Du ska svänga vänster i kroschningen. Vilka har du vänsplit mot dig nu? Ab sind här har du gått bra läka. Nis aga mina hand två. Ab sind hevlen vänsplit talen. Ad damnat har du bilat lena. Nis aga nås hand två. Ab sind damnat har du hur kan det vara? Nu hur du sista ab sind maskala man gör en zolog. Ad damnat hip kasha. Jag har vika mod att ha halv här malt. Så ab sind här är tio ägna ta crossroads lade hand. Bemanna bits aga min zolog. Tashkar kart ad damnat kvar bemalat. Så om tävlen. Fordon från vänster höger samt gående som är på väg över. Okej. Bjärman med sig om zoomen. Agaren. Tumbo. Inas fordon från vänster samt gående kabits agamen. Begrom med zoomen. Ikonen. Inbart gående. Inbart fordon från höger. Ziva hat jag med sig. Kajaman kabits agamen zoomen. Tashkar karten. Agaren malet. Okej. Så nu hejt. Du ska fortsätta rakt fram. Vad gäller? Du ska fortsätta rakt fram. Gäller höger reg i någon av kursningarna. Okej, kan du inte hela? Rakt fram kan du inte lina trilla. Abzis. Abina eha. Kadamnet. Abzis adamit adamnet kan hevina. Mahniatum wala hade. Tabela slazile. Abzigen trilla kan du inte lina. Slamtaj. Kadamnet habzibel. Tabela nazilomat. Nej, men hajib abkan det är gälla namalat. Så, ni är tre malat. Jag är kursningen. Zemalat. Yo, in das crocheting pabil. Nez adam na tray, nez nivo. Diska svenja ti hoga i crocheting. Vilka postuon da riktigt? Tadi gamla zia larga, misla ni? Tika? Nis agam dina. Niaman dina han tuwa. Aine postuon da riktigt. Ja, abta nej mezama tan nis agam dina nyor. Jiha niaman. Already gen, haga gen, haga niaman ni malati. You har vein split mot fordon som kommer från vänster. Nej. Jag måste jakta försiktighet innan jag svänger ut i korsningen. Jag är med tvåa. Ta haga bra lani. Ta tankiga. Hitt oa lani. Maja mörta. Adamnat kuha bdolo. Adamnat kaba lani. Asso gen. Ta tankiga gen. Hoa tsa lani malat. Jag måste jakta försiktighet innan jag svänger ut i korsningen. Kadem nabta vi maskala man gade mutsa. Kadem med tvåa. Ta tankiga jaman tsa gamre. Halle flena lani. Okej. Så mälsina. Azza ho malat. Stopplinje. Stopplinjen saknas i den här situationen. Vad ska du stanna? Abzi inte röjsarna hattå. Stopplinje gäller. Gen avvita att åkna blalla. Navlen allo. Kan du röjsarna inte gäller abzi? Men gadda var vår abzi lo. Zia hata stopp på alla. Stopplinje gen gäller. Avvita att åkna blalla. Omdelbart. Före vägmarka. Kadmeta vägmarka. Kadme zia malt. Abzi lana allo. Abzi. Okej. Om det är bara för spårområden. Spårområden har absolut mycket spår. Absolut när det är att ha bilar orv helifilkas. Att railway målet, att hadid målet. Att säga att man hadid så låta. Salasa metro för ävlen är ikonen. Så märks när det är. Att spårområden har varit honom. Absolut att det hela. Det man såg att skaka att den här trän vi kan att ta kräk eller ni. Bezv för att agrab talo. Korup kräv i lägen. Jag måste gå och kräva lärarna målet. Så att spårområdet är valen målet. Vad gäller i korsningen på bilden? Av den resulterande korsningen tar vad gäller bilden. Okej. Av de inkarriktorer lärarna. Bästa att tumbark till mellanskärm de fick är att kasta bristerna lärarna inkarriktorer bal. Av de här måste gå och träna här till lärarna vid inspekt lärarna. Okej. Inte vad gäller inte att gå bra lärare. Inte att fick är att kasta målet. Jag får svänga båda höger. Aktiv vänster. Ni är man så kan du åka eller? Jag kan ju. Jag måste svänga till vänster. Nej, inte så kan gudden kunna åka. Nej, konen. Ni är man gudden. Är konen nabdes väl? Jag kan tala han är man. Tala han att så kan du åka till här. På något sätt gudden kan jag göra det. Jag gör du. Ta bilat att jag lönar dig. Du närmare dig en korsning där detta vägmärke finns uppsatt. Uppsatt. Hur ska du uppträda? Okej. Inte av den allo? Av de ena tabellerna korsningen är bara här. Det är bra läge. Vad ska du prioritera? Det är bra läge. Jag behåller farten och gör sedan en hastighet i bromsning vid vänsterplikt. När du lämnar farten blir man akab. Gör sedan hastighet från tagabre. För att nu är huset. Av de vänsterplikt man ska ha på den eller? Jag har sagt att jag går till och stannar om det behövs. Av de tillräckligt gizien saaten tagabra den kaskrivelallan. زیر لطخونو تا هاگ بریت آتا خوبه زیر لطخونو آخری مالتی. یو سکتر این ایگوداتی اک ماست استانه وید وینسپلیت. سو از خو مال سنا.
كدنا هون قطع دكتور كذا زلك كي تلك تخيط مالتي تطوط تلك هذا تطوط مالتي كم تنيت نيت جا سيتويشن مالتي اوكي va inne bar wegmerke. Zendri ezelina wegmerkes tayu turguma. You har Wensprit mot fordon som pume fron hoger ok Wenser. Kaviyaman kaviyaman kavzagan izme istashkakar tqadam le tobon. Forara po anusultale veg har Wensprit. You har Wensprit mot fordon som pume fron hoger. Fertelen alu ka hoger izme tqadam le tib. Alk You have been split mot fordon som kom från hög kargeman som utstärs kakak adamlet förra på anslutade väg har vi en split det är ett ämnesna som anslutade väg att ta när jag störgar så hovas att alla hittar gärna av bjämman så kan som bozumötsu niziv zgande sig gärna lo ta vi hon kadamlet hov av din zarlo malt men zim den kilt amalet ok Denna kontrolllampa tänds under körning. Vad ska du göra illa? Mekinan där zårna kallna, zindri ozalana አብ ዳሽቦርድና ተወልዩ ያለው እዚስ እንታይ ምልክቱ ይብለና አለው ዲስካስቲንግ ኦፍ ሞተርን ኦን ዴል ቦርድ ፎራት ኦሊያ ያስሉት ይልና ኦኬ ዱ ቢሄቨር ኢን ተስታና ፎራት ሞተርና ፉል ኦፍ ማዮል ያልና ታይሉና ሀጂ እዚ እንታይ ሞተር ኦሊያ ማለት እዩ ናይ ዘይቱ ሞተሮ ከምዚ ወደ ይዘሕብረና ዘሎ እዚ ተወልዩ ይልና ካ ግድን ታ ክንገብር ኣለና ጣጣው ኢልና ግድን ክንመላ ኣለና ማለት ሶ መልስና እዚዩ ማለት ፍሉጥ እዩ ምክንያቱም زيت اوليا قد نقبر موتور اولياس كنقبر له لنا مالتي ابز هانت يالو وا كان هندا اوم دو كوبلر ستارت كابلرنا فيل ميلان تو فوردونز باتري فور هيلب ستارت از انت يبال جامب ستارت بال كم زيانا جامب ستارت ام نقبر له غزي فيل باتري بلس على نزغيح بلاسيو እዚ ፀሊም ከዓ ወይ ከዓ ፃዕዳ ንሪኦ ዘለና ከ እንታይ ብላካ ኔጌቲቭ ማለት እዩ ኣብ ከምዚ ተደርቢሽና ወይ ተጋጊና ኔጌቲቭ እዚ ፕላስ ኣብዚ ተገይርናዮ ወይ ከዓ ነቲ ፕላስ ኣብ ኔጌቲቭ ተገይርናስ እንታይ ክጋጥም ይኽእል ግድን ኮንታክት ክገብር እዩ ቦዳ ፎርዶን ከምብሊ ስትሪም ፈረንደ ስታርት ሞተርን ከም ቦርያ ጎ ባክሌገ ግሊ ላምፖና ከም ጎ ሴንደር ባትሪ ከም ኤክስፕሎደራስ ኣብዚ ኣኸሎ ፍሉጥ እዩ ትመልስና ኩሉ ግዜ እቲ ነጌቲቭ ምስ ፖዘቲቭ ተተሓሒዙ እንታይ ዝኾን ኮንታክት ክገብር እዩ እቲ ባትሪኻ እንታይ ዝኾን ሓይሊ ስለ ዘለዎ ተኾን ኤክስፕሎደራ ክገብር እዩ ክብድ ክትኮስ እዩ ማለት እዩ ሶ መልስና እዚዩ ኣኸሎ ፍሉጥ እዩ ኩሉ ግዜ እቲ ነጌቲቭ ምስ ፖዘቲቭ እንተተሓሒዝናዮ ተጋጊና እንታይ ዝኾን ይትኮስ ማለት እዩ ሕጃ ሓደገኛ ስለ ዝኾነ ኩሉ ግዜ ጃምፕ ስታርት ጌርና ኣብነት ትሰኣሉ ግዜ ኣስተውዒልና ተጠንቂቕና ከምዚ ክንገብር ኣለና ማለት እዩ